Biltema. Hella. OKQ8. Mycket varmt välkomna till säsongens sjunde EM-deltävling i rallycross utav totalt 10. Platsen är Belgien, Maasmechelen, som ligger cirka 15 km norr om Maastricht. Och det var ju för en månad sedan som Kenneth Hansen kraschade vanligt i Norges EM-deltävling. Men här på plats i Belgien finns han och man har lagt ner många timmar för att få bilen färdigställd. Här bilderna från den vådliga kraschen i Norge. Ja, visst ser det ut så. Jag har ett härligt team bakom mig och det har varit 4 veckor med hårt jobb innan vi kunde sitta, eller jag kunde sitta i bilen igen och testa. Så att mycket delar är bytta och mycket, många timmar, men det är samma bil faktiskt. Hansen förstås smörbultad, var också lite yr under 2 veckor efter kraschen. Här Hansen i första kvalomgången. Tillsammans bland annat med Oliver Ann, Morten Bermingud, Jos Kuipers och Stig-Olof Walfridsson. Och det är Hansen som tar kommandot. Morten Bermingrud strax bakom och Stekka Walfridsson i den gula Renaulten. Hansen som inte var nöjd med bilen under tidskvalet kvalar in som sjua. Säger att det saknas lite effekt. Walfridsson som ska satsa på EM under resterande delen av säsongen. Men han fick bryta lite senare då han sköt motorn. En vevstake gick av. Här håller Hansen undan för Bermingrud. Och så är det Jos Kuipers som jagar på bakom norrmannen. Är på lite grann och knuffar. Banan här mäter ju 980 meter. Man har ett alternativspår som är 82 meter långt. Det är svårt att köra om på den här banan. Underlättar lite grann med tanke på att man använder sig av alternativspåret. Kamp mellan Walfridsson och Oliver Ann. Oliver Ann som kraschade i Höljes. Också han har byggt om sin bil. Och Hansen vinner hitet. Lasse Larsson som vann tävlingen här i fjol i det andra hitet med Andreas Eriksson och Pavel Kotny. Eriksson missar starten totalt, fick nästan motorstopp. Ett trea bakom Kotny och Larsson. Andreas Eriksson som hade fjärde tid i kvalet. Larsson näst snabbast. Eriksson valde alternativet direkt på det första varvet. Larsson som har visat fin form vann ju SM-deltävlingen i Strängnäs. Och det är just Eriksson och Larsson som delar ledningen i sammandraget. Andreas tar sig upp en placering förbi Pavel Kotny. Larsson har ju 2 vinster den här säsongen. Lika många har Andreas Eriksson och Larsson vinner hitet före just Eriksson. Allra snabbast i tidskvalet var Mikael Jernberg. Här står han i startruta 1. Bredvid honom Sverre Isaksen och Ludvig Hunsbett. Båda 2 från Norge. Och Sverre, han tar starten. Hamnar i tätpositionen. Jernberg visar problem där. Det är svårt normalt sett att komma in från startruta 2 på den här banan. Startsvängen är viktig, inte minst när det handlar om tidskval. Det gäller att bra väghållning i bilen. Ska vi se vad Jernberg kan göra gentemot Isaksen. Jernberg som också körde SM-deltävlingen i Strängnäs såg det som ett test. Försökte hitta rätt inställningar. Jag har haft lite problem. Men säger att han är på rätt väg. Och han tvåa bakom Sverre Isaksen. Och nu jagar han på norrmannen. Är det en bana som passar Jernberg? Han vann ju här 2005. Svensken i alternativspåret. Då kommer Ludvig Hunsbett. Nära, nära kollision. Och Hunsbett har kört färdigt.
Isaksen då. Ska han hålla undan för Jernberg? Nej, här kommer Jernberg och han är förbi när norrmannen är inne i alternativspåret. Och här går det riktigt fort för Jernberg på väg mot den snabbaste tiden. Och Jernberg, ja, han var allra snabbast i den första omgången. Näst snabbast Lasse Larsson och därefter Sverre Isaksen. Eriksson då, trots en dålig start så hade han fjärde tid. Femte tid Kotny och Kenneth Hansen sexa i den här omgången. Ja, det är riktigt jämnt i sammandraget och Lasse Larsson, regerande Europamästaren, finns i toppen. Ja, det är fruktansvärt tajt i tabellen här nu och det kommer att avgöras här nu de 3-4 sista racerna här nu. Vem som tar hem det och det, ja, det kommer att bli ruggigt hårt många budet och det blir den som är jämnast i alla de här fyra racerna som tar hem det. Så det, ja, vi jobbar stenhårt på att vara i toppen hela tiden här nu så det känns bra. Han har 76 poäng, lika många poäng har Andreas Eriksson. Ja, det är väldigt tufft och det här blir spännande att se vad det här går. Och vi håller på med förberedelserna för tidsträningen nu och ja, det gäller att åka fort och det gäller att vara på hugget för att vara med här. Och, ja, det blir intressant att se vad det blir. No more mistakes? Nej, misstag har man inte råd med. Det är fyra tävlingar kvar. Det är inga misstag. Minst misstag vinner. 13-faldige Europamästaren Kenneth Hansen är bara 2 poäng bakom. Ja, det är inte så mycket att spela på det här. Utan det är klart, efter norska tävlingen så hade vi ingen succé i finalen där med rullningen och så. Men det känns som att vi är tillbaka nu då. Att bilen känns bra och jag känner mig i form och så. Så att vi ska kunna fighta om det i helgen. Bäste norrman är Sverre Isaksen. Han är femma. Ja, det blir, nå blir det veldig hardt. Nå blir det, hvert eneste res blir en krig, og det blir tøffe tak av nå. Nå er alle jevne, og det er bare noen poeng som skiller, så dette blir kjempetøft. Dags for den andre kvalomgången. Her er Ole Christian Nøttveit, og det er han som tar starten. Bakom honom Harald Sachsve, ytterligere norrmann i den blåa bilen, Frode Holte. Nøttveit väljer alternativspåret och då kommer Sachsve. Och då har de lite kontakt. Och Sachsve får bryta. Nøttveit kör mot seger här hitet. Men han nådde bara C-finalen i den här tävlingen. Patrik van Mechelen i en Subaru. Där har vi Guttorm Lindefjäll, norrmannen. C-värde åkare som alltid bjuder på sig själv. Med finns här också Per Eklund som får en bra start. Kommer på husen av norrmannen. Mårten Bermingrud finns innanför bakom Lindefjäll. Och Bermingrud snurrar. Van Mechelen vänder på norrmannen. Lindefjäll är ledningen före Per Eklund. Van Mechelen trea. Lindefjäll som är tillbaka i EM-serien. Ska ju satsa nu. Äger den här bilen en Ford som Jos Kuipers har rattat tidigare. Eklund är alltjämt 2R men hade totalt sett en tung helg och slutade först på en 14:e plats. Jos Kuipers jagar Van Mechelen. Eklund nu nere på 3:e plats. Och riktigt dammigt på sina håll. Och det är svårt med sikten om man hamnar en bit efter. Ja, då kommer Kuipers på insidan av Eklund. Det är stenhårt över mållinjen. Vi hade en väldigt god tid. Jag hade en bra start. Kört in till 3:e tid. Och rätt till målpassering så rugg höjre framdiffen. Som vi har ett stort problem med att få till. Vi får tag i och dela en checkar som är lånt och delar. Då. Det delar egentligen till vänstra sidan. Så det är lite sån bom det här kommer att gå. Men jag tror vi ska få det till 10. Ja, det mekas hela tiden med bilarna. Lindefjäll som alltså tog sin mål men fick problem. Håll oss kvar i den andra kvalomgången. Andreas Eriksson, Lasse Larsson, Oliver Ann och Kenneth Hansen ställs mot varandra. Intressant hit. Larsson på innespår. Jämt mellan Hansen och Eriksson. Andreas Eriksson håller sitt spår bakom Larsson är tvåa. Som sagt, svårt att stå i startruta 2 om man hamnar på utsidan. Svårt att komma in.
samtidigt som bilarna bakom backar in bakom ledarbilen, och det är svårt också att få plats strax bakom ledaren. Andreas Eriksson in i alternativspåret. Det är bra med alternativspår att man bör använda det på en del EM-banor. För på vissa håll är det riktigt svårt att köra om, och då behövs alternativspåret som öppnar upp för omkörningar och för lite mer taktisk körning. Här flyter på för Larsson. Han ser svårstoppad ut när det är den Europamästaren. Ska vi se då vad Eriksson kan göra här nu när Larsson är alternativspåret. Ja då, Eriksson kör också bra. Och titta, Larsson in i däckstraven. Och han får bryta här. Och då kan Eriksson köra mot en ohotad seger. Nej, jag kom lite för tajt i en kurva. Tog i så mycket urka, jag skulle ta alternativet och så kom jag för nära en däcktraver. Jag tänkte det går nog, men det nappade i för hårt där, så jag slog sönder vänster fram drivaxlar och grejer, så jag slutade driva i nästa sväng. Så där, vi fick in och reparera lite och var lite oroligt i lägret en stund där, men vi kom tillbaka nu i tredje och fick till en kanontid där, så det känns jättebra. Sista hit i den andra kolomgången, Mikael Jernberg, Sverre Isaksen och Pavel Kotny. Och den här gången släpper inte Jernberg Isaksen. Norrmannen fick släppa av och det är svenskt i ledningen. Jernberg som fick en del smällar på bilen i samband med SND-tävlingen. Vi alltid smällar på bilen. Fick byta en delar i framvagnen. Och är nu redo för att ta upp kampen om EM-titeln. Jernberg vinner där lite för Isaksen. Och det skiljer inte många hundradelar mellan de främsta här i den andra kvalomgången. Andreas Eriksson allra snabbast. Men som sagt, det skiljer bara 500 delar till Mikael Jernberg och Guttorm Lindefjäll. Så vilken bra tid här. Sverre Isaksen fyra omgången, Hansen femma och Kotny sexa. Ja, var varm på plats. Och vi kastar oss in i den tredje omgången. Här är ett gäng förare som inte nådde fram till A-final. Bland annat då George Tracy, Frode Holte, Sachwe, Cohen Powells och britten Tony Bell. Och det är illrändaren George Tracy som leder. Holte vänds utav Sachwe. Och det är Tracy före Sachwe. Det är kul, det är fler och fler bilar in i EM-serien. I den här tävlingen var det totalt 77 startande. Näst flest efter tävlingen i Frankrike. Cohen Powells har norrmannen Holte skuggandes. Och då hittar Holte en lucka. Räcker det för att ta sig förbi? Nej. Holte är borta. Här har vi Sachwe då som tog sig förbi Tracy. Och vann det där kvalhitet. Men ingen framskjuten placering för någon av de två. Här Kenneth Hansen, Patrick van Mechelen och Andreas Eriksson. Och Hansen får en bra start, men som sagt, det är svårt att komma in där. Och Eriksson släpper inte av. Och då kommer van Mechelen på insidan. Och Hansen är trea. Hansen som har bytt turbo till den här sista kvalomgången. Eriksson som var riktigt snabb i den andra omgången hade den bästa tiden. Och efter några års satsning så har han fått en kontinuitet. Och är i högsta grad med och slås om EM-titeln. Mm.
Stefan. Mechelen är en bra chaufför. Kan köra fort i sin Subaru. Här håller han andra platsen. Hansen alltjämt trea. Och så får Eriksson problem och tvingas bryta. Och då bara Van Mechelen och Hansen kvar. Ser du vad svensken kan göra åt Van Mechelen? Eriksson valde att inte fortsätta att köra i det här hitet. Inte riskera någonting. Och Hansen tar sig bifan med Mechelen. Hansen har bara fått upp farten. Hittat rytmen. Och vinner det här hitet. Komfortabelt. Ja, det gick bra. Jag ledde hitet och tiderna var bra. Men sen gick grenröret sönder. Det var en spricka i grenröret och det var värre och värre. Och boosten på turbon försvann och ja, då var det inte mycket att åka för. Kunde jag inte bli etta, ja, då behövde jag inte bli tvåa heller. För jag har en bra placering jag redan, så att det var bara att spara bilen. Sista kvalitet, Mikael Jernberg som har övertygat. Här återigen mot Sverre Isaksen och Pavel Kotny. Isaksen håller andra platsen, trycker ut Kotny lite grann. Och Jernberg har första platsen. Gått ner på norrmannen där. Allting fungerar väldigt bra. Vi har fått till bra inställningar på bilen och var snabbast både på fria träning och tidsträning igår och var snabbast på första omgången igår och snabbast nu i tredje omgången. Så nu har vi 2-1 och har pole position i A-finalen, så det ser väldigt bra ut. Bilen går väldigt fint, så det är väldigt, väldigt bra. Ja, det var instämma. Det ser onekligen bra ut för Mikael Jernberg som har pole position i A-finalen som kommer lite senare. De fem bästa efter kvalomgångarna har ju en plats i A-finalen. Vidare också till A-final. Lasse Larsson, Andreas Eriksson, Sverre Isaksen och Kenneth Hansen. Pavel Kotny får kvala via B-finalen. Nu ska vi koncentrera oss en stund på Division 2. Här är Tomáš Kotek från Tjeckien som har kört riktigt bra den här säsongen. Här är ett kval i tillsammans med finländaren Jarmo Hallman och holländaren Ko Kasse. Kotek har ju en vinst så här långt under säsongen. Leder ju sammanlagt. Har visat upp en fin jämnhet. Och gör det så också här i Belgien. Han hade två andra tider. Och var snabbast i den tredje omgången. Är det Hallman tvåa. Och Kotek fanns allra längst fram i A-finalen, men allra snabbast i kvalet, det var Roman Castoral. Lite längre bak bland annat finländaren Hallman. Och det är Kotek som tar starten. Castoral finns på insidan, men Castoral får ge sig. De båda tjeckerna, etta och tvåa. På tredje plats i det läget är Marcel Snoyers i den gula bilen. Och lite längre bak då Hallman, Kotsak från Polen och Bankuti från Ungern. Och här har vi ettan och tvåan i sammandraget som gör upp om segern. Och det mesta talar för att också de här två gör upp om EM-titeln den här säsongen. Hallman har gjort en bra säsong så här långt. Han är fyra totalt, har ju två gånger varit trea. Snoyers behåller tredje platsen, Castoral alltjämt tvåa. Det ska bli intressant att se då hur de båda tjeckerna lägger till när det är dags för alternativspåret nästa gång. Satsade väl där Kotek och nu ska han in i alternativspåret. Och då kommer Castoral som har varit där tidigare. Då ska vi se, då är det helt jämnt. Ja, Kotek är lite före, Castoral kommer på insidan. Och Castoral vänder på Kotek.
Och Kotek klår i muren. Och skadar han framvagnen då det färdigkört. Och Castoral vann finalen. Men fick svart flagg, diskades och deklasserades till en sjätte plats. Och Snoyers vinnare före Hallman och Kotsak på en tredje plats. I sammandraget så leder Kotek 5 poäng före Castoral. Spänningen fortsätter där i division 2. Nu till klassen division 1 då. I det här kvalhitet Van Beers, De Kerschmacher, Peter Fingerhots, Christian Petrakovi som får en bra start i den blåa bilen. Och Kermack med nummer 104. Kermack i tre i det läget. Det är De Kerschmacher som leder. På insidan kommer Fingerhots. Och De Kerschmacher tappar tid. Har ändå andra platsen De Kerschmacher. Det är han som leder sammanlagt i den här klassen och har 2 vinster den här säsongen. Kommer han på insidan om Van Beers. De Kerschmacher är en skicklig förare som har bra resurser också. Började lite trögt för De Kerschmacher, hade fjärde tid men körde upp sig, hade sen andra tid och var snabbast i den tredje omgången. Och De Kerschmacher fanns förstås med när det vankades A-final, så även finländaren Jussi Pinomäki. Allra bäst i kvalet var Jaroslav Kalni som vann de 2 första kvalomgångarna, avstod sen tredje kvalomgången i och med att han hade klart med pole position. Kalni och De Kerschmacher alla längst fram. Där bakom fanns Andy Marché i tredje rutan. Orangevita bilen som är 3 i det här läget. Och det är Kalni som tar hand om tätpositionen. De Kerschmacher är 2. Marté 3 och Pinomäki på fjärde plats. Finländaren Pinomäki, tidigare Europamästare i klassen division 2. Har också ett egen brons i den här klassen. 4 i det här läget. Joggar på Marté. Marté som var jämn i kvalomgångarna hade tiderna 2-3-3. Pinomäki är lite ojämn. Var näst snabbast i den sista kvalomgången. Kalni har en seger så här långt under säsongen. Och här är han på god väg mot ytterligare en. De Kerschmacher bevakar sin andra plats. Marté 3. Finlaren gör vad han kan för att hitta en lucka förbi belgaren. Kalni alternativspåret. Och då har han De Kerschmacher på någorlunda behörigt avstånd. Och Kalni tar sin andra seger för säsongen. De Kerschmacher 2. Och Marté slutade 3, Pinomäki 4. Och i sammandraget är det ju då så att De Kerschmacher leder på 100 poäng. Han är 9 poäng före Kalni. Tillbaka till division 1. Här B-finalen med Guttorm Lindefjäll, Ludvig Hunsbett, Patrik van Mechelen, Mårten Bermingrud, Oliver Rand och Pavel Kotny. Och det är norrmannen Lindefjäll som tar starten före Hunsbett. Van Mechelen är 3. Och det är bakom Mårten Bermingrud. Norrmannen Mårten Bärming nu som vann C-finalen. Och då får man flytta upp ett steg. Vilket också innebär att vinnaren här i B-finalen får plats i A-finalen. Får där stå alla längst bak i sjätte ruta. Van Mechelen och Bärmingrud har en kamp. Bärmingrud säsong som inte varit vad han hoppas på. Haft svårt att övertyga. Och Van Mechelen, det gick han lite väl snävt. Hunsbett alla längst fram nu. Lindefjäll har andra platsen. Mm.
rutinerade Hunsbett. Och så Lindefjäll som visar mycket engagemang. Och Lindefjäll är ju för nära Hunsbett när Hunsbett ska in i alternativspåret. Och då har ju Lindefjäll inga som helst problem att överta ledningen igen. Bra kört, valde alternativspåret tidigare. Och där är Lindefjäll som vinner B-finalen och tar sig till A-finalen. Här har vi Andreas Eriksson, tredje ute i A-finalen. Mikael Jernberg alla längst fram i pole position. Han har Lasse Larsson vid sin sida. Sverre Isaksen i fjärde ruta. Där bakom har vi också Kenneth Hansen och då Guttorm Lindefjäll. Ja, Larsson får en bra start. Är på trycket lite grann på Jernberg. Jernberg håller i. Och Larsson hamnar långt ut, får ytterligare en knuff. Isaksen är trea. Och titta, Larsson får bryta. Hörde Jernberg säga att startrutet har inte varit riktigt bra. Svårt med fäste där. Men är man med och håller i på innerspår så är det svårt om man kommer på utsidan. Och Jernberg, han veks inte. Släppte inte in Larsson. Isaksen visar problem. Andreas Eriksson och så har vi Kenneth Hansen. Eriksson och Hansen kämpar om tredjeplatsen just nu. Och Hansen har bara hittat farten i sin Citroën. Tänk att man har byggt om den här bilen helt och hållet. Säger ändå att han har problem med orken. Att när bilen går på en hög växel genom kurvorna så orkar han inte riktigt. Och här ger han Eriksson en riktig match om tredjeplatsen. Jernberg har ledningen med god marginal. Och nu också Eriksson och Hansen i kapp Sverre Isaksen. Hård kamp här om andra och tredjeplatsen. Och nu kommer Hansen på insidan. Han är förbi Andreas Eriksson. Och Eriksson knuffar till Hansen och kommer tillbaka. Samtidigt som Isaksen klämmer sig in framför Hansen. Första omkörningen från Hansen. Och Eriksson påknuffar i nästa kurva. Och titta. Eriksson har fått svart flagg och diskvalificeras. Jernberg kontrollerar den A-finalen och Lindefjäll har nu avancerat. Är uppe på en tredje plats bakom Sverre Isaksen. Och Jernberg, ja, tredje seger den här säsongen. Och Guttorm Lindefjäll är uppe på pallen för första gången den här säsongen. Ja, det fungerade väldigt bra hela helgen. Det har varit snabbast från första fria träningen till A-finalen nu, så att bilen har gått som en klocka hela tiden och hittat rätt inställningar. Så att det har bara varit att tuta och köra och bilen har gått, utan vi var överladdade så har vi ändå haft snabbast i varje tider. Så att det känns väldigt bra, bra för framtiden i Holland och resten av säsongen. Jernberg alltså vinnare i Belgien. Isaksen 2, Lindefjäll 3, Hansen då slutar 4. Larsson bröt, Andreas Eriksson deklasserar till sjätte plats. Nei, andreplass som er helt topp, det er en bane jeg liker helt tatt, og nå fikk vi til å sitte sånn noglende, jeg er to i mål etter Jernberg, og jeg er kjempefornøyd, og nå er vi back in business, altså, så dette går noe jævlig bra! Yeah! Og Larsson som tvingades bryte i startsvängen, kjørte sånn en drivaksel og en styrarm, gikk også sønder. Och det är så jämnt i sammandraget. Jernberg, ny ledare, bara två poäng före Larsson. Andreas Eriksson och Kenneth Hansen, båda på 87 efter Isaksen på 86. EM-serien fortsätter om en vecka i Holland. Och ni får ett sammandrag här på 24:an den 19 augusti med start klockan 22.00. Fortsätt följa EM-serien här på 24:an. Tack så mycket för den här gången. Hej då! Sändningen sponsras av Peugeot, Biltema, Hella,
OKQ8.